är en av de bästa poängplockarna nu i Tingsryd. Han har där på två poäng. Här kommer räddningen! El Torell släpper och här skjuter Fransén utanför. Dennis Fröland för styrning i mål! Ja, vilken bollkänsla av Gustav Fransén när Karlskoga tar hand om bonuspoängen här i Nobelhallen. Ja, det är ett väldigt vackert avslut på en... Pratar alltså Jonan och Källström, Fredrik Forsberg, Karlskoga ute efter ett ledningsmål nu. Och det går i mål! Ja, då kommer ledningsmålet! Och det är väl Fransén som är igång och styr igen när Karlskoga tar ledningen efter 10,5 minut i Nobelhallen. Mot Björkman och så in i mitten här för Karlskoga. 1-0 för borta laget. Gustav Fransén gör sitt tredje mål den här säsongen. Fransén på nytt. Ja, vilken spelglädje han visar upp Fransén. Nu passar han över och då kommer 2-0. Karlskoga gör 2-0. Efter att ha haft ett rejält tryck i offensiv zon. Och det är Fredrik Högren som gör... Som inte är någon snabb skrinnare. Här då Berglund. Berglund. Och... Oh, han trär in den där. Vilket nummer. Briljant nummer av Gustav Fransén. Som sätter dit pucken med en backhand till slut. Med några fräcka dragningar. Lag och som... Brukar utgöra en härlig ljudkuliss här i A3 Arena. Fransén. Snabb på skridskorna Fransén och där har vi 1-0 för Karlskoga. Och det är den nya länken i den där kedjan som gör målet här. Fredrik Forsberg. Fransén. Harjo. Nästa läge kommer ett mål genom Gustav Torell. Torell håller sig framme påpassligt. Gör sitt fjärde mål den här säsongen. Harjo som skickar in. Det är helt visst att komma in och spela back i Karlskoga nu då. Torell gör det väldigt bra. Och då är det Fransén. Och titta på räddningen. Ja men, välkommen in i matchen. Erik Hanses. Han inte bara tar den, utan på vilket sätt han gör det. Fransén. Ja, det här är bra. Riktigt bra och så tog han den där och han tar den där Sörensen. Herregud vilken räddning. Jag tror till och med att publiken applåderar Sörensen för det där. Ja, det är ju mål det där. Han ska ju bara... Powerplay alltså för Karlskoga som ju gjorde 2-1 målet i numerärt överläge. Och självförtroende är det frågan om när det gäller powerplay. Och här gör man mål igen i numerärt överläge. Så nära att Vita Hästen kunde komma. Här kommer Karlskoga istället. Det är Fransén som väntar, passar och det är inget mål där. Ja, vilken mål. Ja, Petterssons retur hittar in till Fransén. Och då är det 3-2 för Karlskoga. Bara några sekunder efter 2-2-målet så Karlskoga släpper till Forsberg. Fransén. Forsberg. Larsson. Wallin med en bra räddning. Och här Fransén gör mål. Och nu är Karlskoga bara ett mål ifrån AIK i den här matchen. 2.38 blott spelat av den här andra perioden och Karlskoga har gjort det. Och här då. Här då rundar han kassen och lägger in pucken. Ja, där är inte Robin Johansson tillräckligt vaken. Ja, det är ett snyggt mål förstås. Larsson, Persson, Larsson. Larsson på täckande ting som spelar och så kommer passningen! Ut till Persson, det ser ut som det gick i burgaven först, men det är kvitterat. Harjo. Fransén. Torell finns med. Tillbaka mot Fransén. Torell igen. Torell. Aronsson igen. Hanses får hjälp att få undan pucken från farligt område. Aronsson. Och retur av Fransén. Och det är ett mål för Karlskoga. Jonsson där mot Fransén. Fransén driver åt sig pucken. Skickligt är det där.
Karlskogas första kedja, Gustav Torell, Gustav Fransén och Nikola Pasic, nummer 21. Så här kommer läge för gästerna, och Pasic får en möjlighet i returen. Vad tar den där pucken vägen? Det är en väldig röra runt Björklövens mål. Kan Karlskoga nå en kvittering? Larsson, Kjellgren räddar. Bäck och Fransén gör mål! Det kvitterar till 3-3! Men det är bara 10 sekunder kvar strax av den här andra perioden när Fransén rundar kassen. Fransén får inte in pucken här, även om... Och skottet en bit utanför. Fortfarande en halv minut kvar för Karlskoga att skapa någonting. Här då, 1-1! Gustav Torell spelar väldigt bra här, och det är Fransén på bortre som stöter in den i tomkassen. Ta sig fram här, Harjo. Skottet från håll, och så kommer styrning och returen, och 1-0 för Karlskoga tidigt i matchen. Bortalaget är det som inleder målskyttet, och det... Och så kommer Fransén. Fransén bryter fram och gör 1-0 för Karlskoga. Bortalaget tar ledningen, och det är Fransén som gör det där på ett bra sätt. Det är incidenter här. Fredrik Högren, 3-1 situation. Passningen är perfekt, och då har Karlskoga reducerat. Ja, det är Gustav Fransén som gör sitt 16:e mål för säsongen. Högren. Och den är bra, där ska det ju vara mål. Hur kan Volden plocka den puckerad? Och så är det ledning för Karlskoga. Hur kom den pucken fram? Är det Torimmo eller är det Torell som jobbar? Så nära för Karlskoga. Forsberg. Forsberg till Torell, och här räddar Hanses. Areno. Ja, så pressas han hemåt här, Karlsson. Karlskoga har lite... Med, ja, här kommer Fransén också, och där kommer målet! Här kommer 1-1! Fransén kvitterar i slutet på andra perioden. Alexan hade problem med egen zon här. Sen håller man... Torell. Och Mikael Eriksson. Fransén i mål. Gustav Fransén 1+1. Nu är han målskytt också i den här matchen. Och det är hans tredje mål i den här slutspelserien. Ett mittenlag i powerplay-statistiken. Här har vi Fransén, och bra passning! Och vilken räddning av... Boarding, utvisning där. Och vinner man teckningen här, då kan man hitta ett läge! Och man gör det också! Man gör det också med 7 sekunder kvar! Med 7 sekunder kvar så gör Gustav Fransén 2-1 för...